Välkommen får jag säga, eller till er som har stannat kvar så får jag säga att välkomna kvar. Det här är den andra seminariet i serien om kulturarvsbrott och illegal handel med kulturföremål. I det första har vi fått höra kulturministern, vi har hört UNESCOs generaldirektör och Riksantikvarien och SIDAs generaldirektör prata om kulturarvsbrott globalt och stort och brett. Nu ska vi lyfta med raket nummer två här och prata om situationen i Sverige kring illegal handel med kulturföremål i den mån den finns, eller man kan misstänka att den finns, och hur den svenska inhemska kulturarvsbrottsligheten ser ut. Det som Irina Bokova sa, generaldirektören, var en poäng som hon sa var att vi kan inte göra väldigt mycket för att få stå på stridigheterna i Syrien, men det vi kan göra något åt är att minska efterfrågan på illegal handel med kulturföremål från det tidigare seminariet. Jag som står här, jag heter Emil Schön. Jag jobbar som pressansvarig på Riksantikvarieämbetet som bjuder in till det här seminariet. Vi filmar och lägger ut det här så att om ni vill tipsa någon och tyckte det var intressant samtal så kommer den ut imorgon på Riksantikvarieämbetets hemsida också. Och även det tidigare seminariet finns snart utlagt. Vi har en panel bestående av, för att presentera lite kort, Knut Weibull från Riksantikvarieämbetet, överantikvarie. Vi har Kiki Scheller från Länsstyrelsen här på Gotland, kulturmiljöchef, är det, kan man? Lite allt möjligt. Allt i allo chef här på Länsstyrelsen Gotland. Vi har Maria Elio som är polisintendent och samordnare i polisens arbetsgrupp mot kulturarvsbrott på nationella operativa avdelningen, säger jag rätt då? Och vi har Lars Korsell från Brottsförebyggande rådet. Och du är forskningschef. Forskare, ja. Forskare. Ni ska strax få presentera er själva, men jag ska bara introducera, alltså bakgrunden till att Riksantikvarieämbetet bjuder in till det här seminariet. Det är en resolution som FNs säkerhetsråd antog 2015. Resolution 2199 som anger att bland annat anger att medlemsländerna ska vidta åtgärder mot den illegala handeln mot kulturföremål. Mot bakgrund av att den bedöms som en viktig inkomstkälla för terrorstämplade organisationer. Udden väldigt mycket riktad mot extremistorganisationer i Syrien och Irak. Med utgångspunkt i resolution 2199 har både Riksantikvarieämbetet och Svenska UNESCO-rådet tagit initiativ till att skapa ett myndighetsnätverk som vi kan kalla den nationella samordningsgruppen mot kulturarvsbrott, där en lång rad myndigheter samarbetar för att kartlägga och försöka få stopp på den här verksamheten. Några av aktörerna finns här. Och jag tänkte att vi ska få kort presentera er själva och er ingång i den här frågan. Vi kan börja här närmast med Lars Korsell. Ja, jag jobbar på Brottsförebyggande rådet och mina områden är egentligen organiserad brottslighet och ekonomisk brottslighet, men jag har också ett stort intresse för kulturfrågor, och jobbar man på Brå och är intresserad av kultur, då kan man ju ägna sig åt frågor om kulturarvsbrott. Och så jag har varit ganska engagerad i sån forskning i ungefär 10 år. Jobbat mycket med polisen, även med Länsstyrelsen på Gotland och Riksantikvarieämbetet. Vi har gjort stora kartläggningar i Norden om hur det ser ut med inte minst stölder från kyrkor, museer och arkiv och bibliotek. Vi har tittat på fornminnesbrott, alltså i en rapport som heter Brott under ytan, och vi har tittat också lite specifikt på kyrkstölder, brottsplats, kyrkan och även illegal utförsel. Och just nu håller vi på med ett väldigt intressant projekt som anknyter till dagens tema, och vi ska försöka få någon bild av förekomsten av handeln med kulturföremål i Sverige från kris- och krigsområden. Så vi försöker då kartlägga aktuella kris- och krigsområden. Och vi försöker också kartlägga vad det är för typiska föremål från de här kulturerna som det också finns ett kommersiellt intresse av. Vi kartlägger också den svenska handeln, dess olika nivåer och strukturer.
Och sen tänkte vi då gå ut på fältet och gå igenom aktionskataloger 10 år tillbaka i tiden, hemsidor, göra intervjuer och sådant. Självklart så kommer vi inte kunna spåra ett exakt föremål bakåt, men däremot så kan vi ju få en uppfattning om förekomsten, alltså en rimlig förekomst av sådana föremål. Tack. Varsågod Maria. Prova. Hallå, hör ni mig? Ja, det funkar. Maria Elgör, polisintendent med rätt mångårig erfarenhet inom polisen som chef och specialist. Och som sedan några månader tillbaka är nationell samordnare på den arbetsgrupp vid nationella operativa avdelningen som ska arbeta med frågorna rörande kulturarvsbrott. Det här ger en möjlighet till mer strategisk inriktning just för min egen del. Jag kommer senare då och får möjlighet att berätta lite mer om gruppen som sådan. Och det är inte otänkbart att vi kommer in på det här området. Vi har redan kommit i kontakt faktiskt med föremål som skulle kunna tänkas komma och härröra ifrån det här området som vi har pratat om. Jag tror att jag stannar där. Vi kommer tillbaka till det. Varsågod Kiki, du har en egen mick du kan få använda. Det är din mick. Ja. Ja, hej. Kiki Scheller heter jag och är en av 5 chefer på Länsstyrelsen Gotland. Och jag ansvarar bland annat för kulturmiljö men också samhällsplanering och klimatanpassning och kris och beredskap som inte minst kopplar till det här ämnet och inte minst den jag hade innan här. Vår erfarenhet av kulturarvsbrott är kanske inte just det temat som vi har idag. Jag kan säga lite grann om det också sen, men jag tror att vi är den länsstyrelse i Sverige som faktiskt åtalsanmäler mest. Och då kan man ju fundera på varför vi gör det. En av anledningarna är att vi tycker att det är viktigt. Den andra anledningen är att vi har en väldigt aktiv medborgare. Uppmärksam så. Bra. Det finns kanske inga ord för det. Nej, men alltså vi springer ju inte runt och tittar på allt. Vi har tillsyn, vi har bra tillsynsplaner och så, men vi är väldigt beroende av att medborgarna hör av sig till oss. Och det är ju länsstyrelsen generellt sett. Vi klarar ju inte allting själva. Och det är nog positivt i det, tycker vi. Sen är det polisens sak att utreda om det är ett brott eller inte. Det var lite kort om det. Och för den som inte vet vad länsstyrelse gör så är ju vi regeringens förlängda arm på regional nivå. Och ska ta hänsyn till helheten. Så. Nu lämnar jag över till en bra samarbetspartner. Tack. Knut Eibel heter jag och överantikvarie på Riksantikvarieämbetet. Jag tycker det är jättebra att du säger det där att det finns inte så många poliser som kollar kulturarvsbrottsligheten, men det finns en massa enskilda människor som kan ha koll på det. Det är enda sättet man kan fungera. Ja. Riksantikvarieämbetet, för de som inte vet, Riksantikvarieämbetet är ju den nationella myndigheten för frågor om kulturmiljön och kulturarvet, och vår uppgift är att se till att kulturarvet bevaras, används och utvecklas. Vi jobbar ju med kulturarvsbrottslighet utifrån en nationell blick, det vill säga ser vi oroväckande tendenser, saker som vi egentligen vi ser det händer saker, då ska vi ingripa, se till att berörda parter samverkar, till exempel polis, länsstyrelser och andra ska samverka för att vi ska kunna få bukt med det här. Det handlar ju både om den här illegala handeln, men det handlar inte minst om fornminnesbrott till exempel. Vi har väldigt tydlig roll när det gäller det här med utförsel av kulturföremål. Vi är överinseende myndighet och vi har dessutom vissa myndighetsuppgifter. Vi fattar beslut om utförsel av vissa kategorier av kulturföremål. Man kan säga att de som de andra tillståndsmyndigheterna liksom inte har kompetens på, restposten har vi fått, kan man säga. Men även är det så att det här Europaregelverket om återförande av kulturföremål, det vill säga att man respekterar varje lands utförsellagstiftning och något förs ut i strid med den så kan man få tillbaka det. Där är vi den myndighet som ska agera genom att väcka talan i domstol i ett annat EU eller EES-land för att få tillbaka de här föremålen. Man kan säga att det här regelverket är väldigt bra. Det är på det sättet kan man, om man visar ett brott mot en administrativ bestämmelse, utförselbestämmelse, då kan man få tillbaka grejer som är stulna på ett mycket enklare sätt. Och man kan få tillbaka grejer som man inte riktigt vet var de kommer ifrån, som är rovgrävda någonstans. Det är ett sätt att få tillbaka dem. Och vi agerade ju till exempel när det handlar om den här spanska kyrktjuven. Då gick man inte på det vanliga straffrättsliga, att någon väckte
kyrkan väckte bättre rätt till det här egendom vid spansk domstol, utan kom tillbaka genom det här regelverket, till exempel Ullångerskrinet. Ska du säga någonting om den spanska kyrkan? Alltså vad, för den som inte känner till... Jag tror egentligen, ni kan det där bättre än jag, va? Ja, jag kan ju börja. Han plundrade norrländska kyrkor och kapell under en lite mer än 10 år. Jag tror att han gjorde 23 inbrott i 11 kyrkor och kapell och koncentrerade sig i hög grad på föremål från den katolska tiden. Ganska mycket medeltida träskulpturer som sedan skeppades till Spanien och gick ut på en internationell konst- och antikmarknad. Ganska listigt, alltså långt från Sverige, och dessutom så finns det en efterfrågan på den typen av föremål. Han greps så småningom och fick ett kännbart fängelsestraff, utvisades också i landet, kom tillbaka och gjorde samma sak lite längre söderut i Sverige. Och sitter nu på 5 år. Ja, det är riktigt. Så 2 gånger har han alltså varit i Sverige och noggrant gjort kartläggningar över vilka föremål som finns då på olika ställen. Och inriktat sig på det här allra mest förnämliga då i de här kyrkorna och kapellen, ska vi säga också. Och hembygdsgårdar där han också stal allmogeföremål utav allehanda slag. Och det här blev ju lyckligt slut, kan man säga, eftersom det nystades upp då. Och tack vare att uppmärksamma människor tittade på internet. Den andra gången då var det en person i Tyskland som hade sett ett antal apostlar från, som han tyckte sig känna igen ifrån en tidskrift. Och kontaktade då en kollega som i sin tur kontaktade en svensk person i Svenska kyrkan. Och på det här viset så fick Evertsbergs kapell då tillbaka sina apostlar. Men långt ifrån allt är tillbaka, men mycket tillbaka. Och där svensk polis reste ner till Teneriffa, till hans bostad, där man upptäckte då ett helt rum fyllt av antika föremål och där en hel del svenska föremål fanns. Men det här är ju exceptionellt. Det här har aldrig inträffat tidigare, den här typen av omfattande stölder. Så vi hoppas vi slipper se det här framgent. Mm. Tack. Knut, jag avbröt dig lite där med den spanska kyrktun. Hade du något mer? Ja, jag har ju sysslat med de här frågorna sedan någon gång i början på 90-talet. Jag började i kulturdepartementet när det bildades i slutet av 91. Och det första jag fick var en fråga. Har du lust att åka till Rom på ett konventionsarbete? Det handlar om illegal handel med kulturföremål. Ja, visst, sa jag. Och sen var jag fast i frågan ganska länge. Så jag har ju sysslat med de här frågorna under ganska lång tid. Och fått, så många i det här landet, en ökad medvetenhet om vad det här ingår i för sammanhang. För lyfter man blicken globalt så är det ju en väldigt stor handel med detta. Det här är ju en del, en verksamhetsgren i den organiserade internationella brottsligheten, omsätter, som Lars sa innan, oerhört stora pengar, och det är också ett sätt att tvätta pengar. Så den som handlar sånt här ska veta att man göder den organiserade brottsligheten på det sättet, så man borde fatta vad man håller på med. Sen är problemet att det finns en hel del museer och samlare som inte bryr sig om att tänka på det, för de är så väldigt mycket ute efter den föremål. Det finns ju en hel del uppmärksammade fall med Getty-museet och andra, och det är bara toppen på ett isberg. En hel del av internationella auktionshandeln är inte intresserad av att kolla proveniensen heller. Men vad man gör då är att man göder kriminalitet av svårartat slag. Tack. Jag tänkte vi skulle gå över, alltså, huvudfrågan vi har varit inne på. Det. Vi har pratat om den inhemska brottsligheten dels, men det finns ett stort internationellt problem med den illegala handeln med kulturföremål från konfliktområden. Just nu är det väldigt mycket Nordafrika och Mellanöstern. Men finns problemet här i Sverige? Vad vet vi om det? Kanske frågan ska gå till polisen i första hand. Ja, när det gäller den här typen av föremål från Syrien och Irak som vi nu har varit inne på idag, så kan vi faktiskt inte se inom polisen att det här skulle vara någon större omfattning av det, eller ens någon omfattning. Vi har kommit i kontakt, som jag sa, med föremål
Men det här är lite oklart än så länge och jag vill inte kommentera det här något ytterligare. Men som sagt, det är inget problem så att säga som vi kan se. Däremot så tror jag att vi behöver lyfta den här frågan precis som den förra panelen här var inne på. Jag tror att vi behöver utbilda om det här på ett annat sätt. Vi behöver uppmärksamma inom polisen, våra poliser, på att upptäcka den här typen av föremål, så ska man vara extra noga med att kanske ta hand om de här föremålen och göra vad man kan med det här. Så jag tror det finns fortfarande potential att kunna möjligen upptäcka den här typen av föremål. Men man vet inte riktigt. Det är lite oklart på vilket sätt och i vilken mån, i vilken omfattning de här kan finnas i Sverige. Det kan ha att göra med marknaden också. Vi kanske kommer in på det lite senare, men frågan är då, är Sverige den marknad där de här föremålen kan tänkas finnas? Det här kan handla om köpkrafter. Jag tror personligen att köpkraften är större utomlands. Det kan man se också när svenska föremål skeppas till andra länder, till auktionshus i Paris, London, New York. Och nu pratar jag om vanliga antikviteter. Så får man då en betalt på ett helt annat sätt än i Sverige. Och det skulle kunna vara ett skäl till varför inte de här säljs eller förekommer i Sverige. Eller vi ser dem, vi upptäcker dem. Ja. Mm. Vad vet vi om marknaden? Vill du svara på det, Lars, eller har du? Pratar vi nu från konfliktområden? Ja, nu pratar vi konfliktområden. Ja, jag breddar det också. Ja, det är klart att det finns en marknad för illegala föremål och en internationell marknad, framförallt när det gäller alltså stöldgods. Men pratar vi då arkeologiska fynd från konfliktområden, så har jag nog samma uppfattning som Maria, att Sverige är ett litet land, ett exklusivt samlarområde. Det talar mot att det ska vara ett stort problem. Som jag nämnde inledningsvis, så ska vi försöka ta reda på detta. Det som möjligen talar för då att problemen kan vara ändå något större än vad man i förstone tror, det är ju att svenskar är ganska aktiva på internationella auktionssajter. Så frågan är om inte det är en ganska viktig inslussningsport. Men jag delar Marias uppfattning att liksom de stora pengarna, de stora marknaderna, de finns ju inte i vårt lilla hörn i världen. Ja, Maria. Vill du komma till? Ta en replik på det, Maria. Så. Ja, kanske finns marknaden också där den är svårtillgänglig för en var utav oss. Jag var och lyssnade för några månader sedan på ett internationellt nätverk som jag deltar, och där hade man tagit in en analytiker som berättade att det finns alltså indikationer på att det skulle kunna förekomma handel på darknet. Men för att komma in på darknet så behöver man ju särskild mjukvara och särskild access och särskilda lösenord. Det här är ju lite speciell form utav internet. Så det skulle kunna vara en marknadsplats. Men det är väldigt svårt även för en analytiker och programmerare att komma vidare i de här undersökningarna de gör. Så bevis finns inte, men det finns indikationer. Så det verkar vara på internet som spåren slutar, ja, eller börjar, beroende på hur man ser det. Varsågod, Kicka, du hade någon. Men tänk, om det här är organiserad brottslighet, så tänker jag säga att som jobbar med andra frågor som har med organiserad brottslighet att göra, att det finns förmodligen en ganska stor dold brottslighet som vi inte känner till för att vi inte har kunskap. Och det är därför de här medborgarna är så viktiga. Det är de som kan liksom ge oss signaler. Och det som vi får 2-3 gånger om året, så är det någon som hör av sig och säger: har ni sett det här föremålet på internet? Vi misstänker att. Och vi sitter ju inte ute
tjänstemännen på länsstyrelsen sitter ute hela dagarna och googlar på internet. Utan vi uppmanar ju då att misstänker ni någonting så får man polisanmäla. Det är liksom det vi kan göra i det läget. Men internet och nätet är ju ja, det stora samtalsämnet. Och det var ju också där som vi för några år sedan, är det 5 år sedan nu va? Som vi lyckades få 3 personer dömda i hovrätten för plundring. Där man hade då hittat ena delen i en åk och den andra delen hade vi. Och på det sättet så kunde man döma dem. Det var ju också via internet. På vilket sätt var det en försäljning via internet? Som ja, gjorde att man kunde, precis. Spännande. Lars, du vill... Ja, fast man måste ha klart för sig att om man ska ha betalt och få mycket pengar, och det handlar ju faktiskt om vinstdrivande brottslighet, då måste man ut på de legala marknaderna. Man kan inte sälja till andra kriminella, till kriminella kompisar, utan kulturföremål som man ska ha bra betalt för, de ska ut i konventionell handel, på antikmarknaderna, i auktionsvärlden och på auktionssajter. Och det talar då mot att det skulle vara en omfattande handel som är underjordiskt, därför att då, alltså priserna är inte tillräckligt höga. Och det har vi ju också sett i när det gäller andra föremål, att det går ut på auktioner. Vi pratade ju faktiskt om kyrktjuven till exempel. Och det var ju väldigt sofistikerat hur det gick ut då på spanska auktionshus och antikhandeln. Och det är ju där, det är där man får betalt, och det handlar om att få pengar. Då kanske vi ska säga något. Hur ser attityden ut bland antik- och auktionshandlar? Jag ska säga vi frågade några antikhandlare om de kunde tänka sig vara med i den här panelen, men Almedalen verkar inte vara stället som antikhandlarna vallfärdar till i juli. Ja, är det någon här som kommer från antik- och auktionsbranschen? En. Jag frågade aldrig dig. Halvt. En fot i varje. Vill du säga någonting om det, Knut, kring? Ja. Så här, det är ganska länge sedan jag träffade företrädare för antika auktionshandeln. Det var när jag var på departementet runt 2000. Och när det gäller just den här problematiken med illegal handel så var budskapet att ja, handel löser alla problem. Men i just det här fallet är det just handeln som är ett problem. Det vill säga, jag tycker det finns mycket tecken som jag var inne på inledningsvis när det gäller museer och samlare som förvärvar saker med ett ursprung som är klart misstänkt i vissa fall. Så vet de hur det är, men de gör sig okunniga medvetet helt enkelt. Jag tror det finns en bristande medvetenhet i handeln. Det tycker jag vi har sett trots allt när det gäller de här frågorna. Det vill säga, man gräver inte mer än nödvändigt. Det gäller naturligtvis inte alla. Det är väldigt svårt att generalisera. Men det finns ingen stor medvetenhet om detta, tycker jag det verkar vara, sig i auktionshandel eller antikhandeln om problematiken. Och vad man egentligen håller på med. Jag menar, det är väl kanske lite av ett utlopp av att ja, det är lite bekymmersamt. Vi vet ju alla vad som händer med stulna saker i största allmänhet. Så köper man en cykel som är väldigt billig, fattar man att det är något som inte stämmer egentligen. Det är samma sak här. Det skulle drabba en själv att det blir stulet. Så man borde egentligen efterfråga en höjd medvetenhet. Det vill säga att man förstår vad man ingår i för sammanhang. Vad det får för konsekvenser om man ägnar sig åt att ta emot föremål och handla med föremål som inte är helt rumsrena. Handeln, branschen sätter ju upp etiska regler, men handlare vill också tjäna pengar. I samma sammanhang som jag nämnde tidigare, jag var nere i Haag, så fanns där en antikhandlare som pratade. Vi pratade just om de här föremålen från Syrien. Och han menar ju på att föremål, de dyker inte upp nu. De dyker upp först om 5-10 år. Det var hans uppfattning. Och är det så att det ändå är antika föremål i omlopp, så är det troligen helt lagligt. De är utgrävda för länge, länge sedan. De kan vara ärvda och så vidare. Så jag tror att det är mycket den hållningen som antikhandlare har. Även kanske i Sverige, vad vet jag. Men om man bortser nu då från de här föremålen från Syrien och Irak, så vet vi ju att föremål som inte ska vara på mässor och i auktionshus, det kan vara stulna föremål. Man hittar sådana föremål ibland. Så vad är det som särskiljer just de här föremålen ifrån den typen av föremål?
Varför skulle man då ägna just de här föremålen så mycket större uppmärksamhet ifrån antikhandelns sida, kan man ju fundera över. Och då menar jag, nu pratar jag om mindre nogräknade antikhandlare. Jag drar inte handen över en kam. Jag säger, är man en mindre nogräknad och inte funderar så mycket på det här utan tänker på vinstsyftet, då ja, man kan fundera över det. Riksantikvarieämbetet satsar i höst. Kommer Riksantikvarieämbetet att satsa en del riktat mot antikauktionsbranschen? Är det något du vet mer om? Ja, det vet jag mer om. Det vill säga, vi kommer ju ha en riktad kampanj ifrån antikauktionshandeln när det gäller att upplysa lite närmare om de svenska utförselreglerna till exempel. Att du fram en särskild broschyr om detta. Vi också ser till att den finns inte bara på svenska utan finns på engelska också. Och sen kan vi säga, det är väl väldigt internt Riksantikvarieämbetets artat, men vi har en ny bättre blankett också faktiskt. Men sen så kommer vi också ha en särskild insats i anslutning till detta när det gäller just det här med föremål från Syrien och Irak. En ökad medvetenhet om detta, tal om att vikten av det. Och det är att följa upp till exempel det brev som Riksantikvarien skickade till antikauktionshandeln för ungefär ett år sedan när det gäller att se upp för de här föremålen. Så att vi tar nya tag och jobbar med branschen kan man säga. Mm. Lars Kossell. Vad bra att ni har en ny blankett. Ja. Titta! En blankettentusiast. När vi gjorde en undersökning hos antikhandlare där vi ställde frågor om hur de hanterade det här med utförsel, alltså att man sålde föremål som man hade en känsla av skulle gå utomlands, så klagade man just på byråkratin och blanketten. Så att det är ju väldigt bra. Man måste ju också, jag tror att man måste se antik- och konsthandeln som frontlinjen. Alltså vi kan klaga på dem och vi kan prata om museimänniskor och kulturvetare och poliser och sånt där. Men i slutändan så är det de som möter kunderna. Alltså det är de som är i frontlinjen. Och vad de gör kommer ju ha helt avgörande betydelse för att skydda kulturarvet och se till att man försvårar illegal handel. Så i den meningen så är de ju våra bästa medhjälpare. Och jag tror väldigt mycket på det som ni ska göra nu på ämbetet, att man stöttar handeln. För de flesta är ju naturligtvis seriösa. Det är ju en förtroendebransch. Man vill inte hamna i diskussioner. Men det är nog tyvärr som du säger, Knut, att man gräver kanske inte tillräckligt djupt. Men om man då kan få dem att gräva lite djupare. Dock inte efter fornminnen. Precis. Så skulle vi ju kunna nå en viss framgång. Ja. Där tänkte jag fråga dig, Kiki, som lever eller jobbar på en ö med väldigt stora skatter. Du var inne på det tidigare, men vilka erfarenheter har ni här på Gotland av kulturarvsbrottslighet? Då menar jag brett, inte bara föremål. Utan... Men som jag sa inledningsvis då, så har det blivit så att vi har varit den länsstyrelse som har åtalsanmält en hel del. Nu har inte jag varit chef så det är jättelänge, men om jag tar en siffra för 2015 så har vi åtalsanmält 10 ärenden. Främst i kapitel 2, 3 och 4. Vi ser ju fram emot nu polisens nya organisation, för ett av vårt stora problem har varit att polisen har inte haft resurser att utreda de här brotten, så att vi har lagt ner väldigt mycket tid på dokumentation och åtalsanmälan och till och med blivit förhörda inledningsvis, men sen har det inte hänt någonting. Och vi, som jag sa inledningsvis då, vi ska ju också jobba med helheten på länsstyrelsen, och vi har ju också ett uppdrag att jobba effektivt och använda skattepengar på rätt sätt. Så ibland har det känts ganska tröstlöst att åka ut och göra besök och dokumentera. Det tar ju ändå lite tid, och så gör man den här åtalsanmälan och så händer ingenting. Men vi tittar inte så mycket bakåt nu, utan det är en erfarenhet som vi har, utan nu blickar vi framåt. Och så, om ingen annan är positiv av polisens omorganisation, så är i varje fall vi det. För vi förväntar oss här nu att det sätts fart så att vi får något resultat kring det. Och tack gode någon kan man väl säga att den här spanska, vad kallar det, den här spanska kyrktjuven, så har vi inte haft någonting sånt. Vi har ju x antal medeltida kyrkor som ni vet, och församlingarna och kyrkorna har väldigt god koll på vilka föremål de har, och vi har bra inventeringslister. Så när vi gör tillsyn
som vi är ganska aktiva på i kyrkorna, också aktivast i Sverige och gör tillsyn på våra kyrkor, så vet vi vad som finns, och då upptäcker man ju också om någonting är borta. Det, när listerna gjorde, ska säga, då det som hade varit försvunnet redan då, det finns ju inte med. Men från och med mitten på, ja, början på 90-talet och framåt. Så att, ja, vi får hoppas att det kvarstår i några hundra år till. Tack. Jag vet inte, men det känns som att Maria Elio ska säga, kanske få säga någonting om den här fantastiska omorganisationen som hyllas och de utökade resurserna. Mm. Ja, om man ser till tidigare då, hur det såg ut i vår organisation, så hade inte vi någon särskild öronmärkt resurs för kulturarvsfrågor, kulturarvsbrotten. Vilket betydde då att varje polismyndighet utredde de här brotten själva. Och där brotten också fick konkurrera då med all annan brottslighet. Och med tanke på straffsatser till exempel när det gäller exempelvis fornminnesbrott. Att de här brotten inte är riktade mot person utan de är riktade mot stat och kyrka. Alltså en helt annan brottsofferbild. Så var väl risken stor att de här brotten hamnade lite längre ner i högen hos konstaplarna. Nu har vi en öronmärkt resurs. Ett antal utredare då på den här arbetsgruppen. Det betyder inte att den gruppen kan ta alla brott givetvis. Men vi har ju också en funktion som jag då har fått i nationell samordning. Vilket betyder ju att vi ska samordna oss på ett nationellt plan inom polisen. Inte bara samordna oss med samverkansmyndigheter. Så kommer det säkerligen att komma ut effekter av den satsningen också. Hur lång tid tar det innan det kan få ett genomslag, en sån här resursförstärkning? Ja, det är jättesvårt att säga vad du menar med genomslag. Men vi sitter ju, eller vi sitter, jag utreder inte, men det utreds ju olika typer av brottslighet inom kulturarvsbrottsområdet utreds ju på den här gruppen nu. Och det är klart att det tar tid att bygga upp kompetens och så vidare. För jag vill nog påstå att just kompetensen är väldigt viktig i frågor som rör kulturarvsbrott. Det är lite annorlunda att utreda ett fornminnesbrott i bevisningshänseende och så vidare än kanske ett narkotikabrott som en polis är van att utreda. Så vi har en liten väg att gå, tror jag, kunskapsmässigt innan man blir varm i kläderna. Men eftersom vi har så fantastiskt bra samarbete med till exempel Riksantikvarieämbetet och, jag vill nog påstå, även andra myndigheter, så tror jag att det här kommer att bli bra. Behöver vi hjälp så kommer vi få den. För vi är i stort behov av extern kompetens, särskilt i vissa ärenden. Ta till exempel ett fornminnesbrott med föremål som kommer ifrån helt andra länder. Det säger sig självt att polisen inte har en egen expertkompetens på ett sådant område. Utan det måste vi anlita andra. Och vi har redan exempel på att vi har fått sån hjälp. Med mycket insatser och resurser som har satts in. Jag ser fram emot det. Knut Weibull ville... Jag vill gärna, för det första vill jag säga att det är jättebra att Länsstyrelsen på Gotland polisanmäler alla möjliga fornminnesbrott. Det är någonting som vi har tjatat om länge. Om man inte polisanmäler, då syns de ju inte. Då vet vi inte hur det ser ut. Och det handlar ju både om så här fornminnesbrott som handlar om att man förstör fornlämningar av misstag eller medvetet skogsavverkningar, vad det nu må vara. Men också när man ägnar sig åt grovgrävningar för att leta efter skattfynd och sånt där. Jättebra. Och det är också jättebra, och det har vi tjatat om länge, att polisen får en ny organisation med ett ökat fokus på kulturarvsbrott. För det enda sättet, tror jag, att man ska kunna jobba strategiskt på ett bra sätt och koordinerat, och att då tror jag det finns helt andra möjligheter att till exempel stoppa en, då kommer det igen, spansk kyrktjuv lite tidigare än som skedde faktiskt. Jag tror att vi ska se om
jag har fler frågor, men det kan det säkert finnas fler i publiken som har också. Och sitter och studsar. Ja, se där. Vem? Vi börjar här uppe. Vill börja där uppe. Ja. Kristoffer Dyvik, Kalmar länsmuseum. Två snabba frågor. För den första, när det gäller påföljden, vad är det för man får för en påföljd om man dels förstör men också stjäl kulturföremål? Och vad, om jag vet om någonting sånt här, vi har en domaring som troligtvis är bortforslad i närheten där jag bor, och den stod bara för några år sedan, eller den borta, man har breddat vägen och sen försvann den. Vad anmäler man dem för och vem anmäler man? Fråga för polisen. Man kan säga så här att beroende på vad det är för typ av kulturarvsbrott så är det olika straffsatser. Och där vi nog kan säga då att fornminnesbrotten är lite, kommer lite i skymundan. För om jag inte minns fel nu så är det högst 4 års fängelse i straffskalan för grovt brott. Medan det för en grov stöld är 6 år. Så det är alltså hela 2 års skillnad. Och jag vet inte att någon överhuvudtaget har dömts till 4 års fängelse. Därför att i det fallet du pratade om, ja, jag tror inte ens det var 3 år. Jag tror att det var mindre än så. Men som sagt, det finns en skillnad där. Jag skulle också vilja bara återkoppla till det här med fornminnen, om jag får göra det. Det finns inget lagkrav på att fornminnesbrott ska anmälas för till exempel en länsstyrelse, till skillnad ifrån miljöbrotten, där det står tydligt och klart i miljöbalken att tillsynsmyndigheterna har en skyldighet att anmäla vid misstanke om brott. Det här gör då att det finns länsstyrelsen som inte anmäler alla brott till polisen, och särskilt inte sådana som då, ja, är de inte grova så kanske man struntar i dem. De är lite för enkla, de kanske inte tror att de kommer att utredas. Och det betyder att vi har ett mörkertal där. Och vi har också ett mörkertal på grund av att en del anmälningar om fornminnesbrott, de går direkt till åklagarmyndigheten. Är det så då att åklagarmyndigheten lägger ner en förundersökning, då kommer inte det till polisens kännedom. Så att vi har nog en resa att gå där också, att se över rutinerna för anmälningar och så vidare. Och sen vill jag bara säga det när det gäller fornminnesbrotten, att det verkar vara den brottstyp som ligger ganska högt i topp på listan över brott mot kulturarvet. Jag gjorde ett litet hastigt nedslag häromdagen i vårt anmälningssystem, och där kan man se att fornminnesbrott är rätt så frekventa. Förhållandevis, ska jag säga. Bara för att förtydliga, om man nu, vart ska den här saknade domaringen, hur ska man anmäla det, eller vad ska man göra så att säga om man upptäcker någon, den här typen av förmodad brottslighet? Ja, det ska anmälas till lokal polis, och då har vi en ordning nu efter den här nya funktionen som är inrättad, att vi tar in de brotten för bedömning och väljer ut så att säga de brott då som vi anser ska utredas på nationell nivå. Det är den ordning som gäller hittills så att säga. Men man ska ju säga det att vi är ganska nya. Vi har inte hållit på så särskilt länge. Så det kan ju tänkas att rutiner behöver ändras. Att man behöver ge stöd och så vidare. Jag är övertygad om att vi måste utbilda polis Sverige när det gäller bland annat fornminnesbrotten. Vi har haft åklagare som har tittat på den här brottstypen tidigare och sett vilka brister som kan finnas och så vidare. Och det är inte bara hos polis utan även hos åklagare. Man behöver höja nivån helt enkelt. Så kanske man känner sig tryggare i att utreda de här brotten och lyckas bättre. Ett kunskapslyft helt enkelt. Ja, precis. Har vi någon mer? Vi hade en där. Sen har vi en här. Hålla. Jag är förvånad att ingen nämner Sveriges största kulturtjuv genom tiderna. Han kunde stjäla tack vare att han var en betrodd man, och han duperade museer, myndigheter och allting. Han var dessutom resident på Gotland. Jag vet inte hur många har läst boken Fallet Engeström. Det är även Havoringen figurerar där. Är någon som vill
plocka den. Jag har faktiskt skrivit om det fallet. Han tog ju Newtons principia matematica. Och jag har faktiskt två exemplar, bland annat här på Gotland. Och det gick ju på Sotheby's i London. Och det är ju också ett exempel på att alltså, intressanta objekt hamnar utomlands där det finns en marknad. Ja, och dessutom så är det ju då ett exempel på ett insiderbrott. Och det är inte det första i sitt slag som har skett i det här landet, utan jobbar man inifrån en myndighet så att säga, så blir det lite enklare. Man kan radera ut spår och man kan jobba lite mer ostört och planera på ett annat sätt. Hej, jag tänkte fråga, vad har man för skyldighet som köpare eller säljare av sådana här föremål att ta reda på mer om bakgrunden till dem eller var de kommer ifrån? Så att man vet. Ni pratar om att gräva djupare. Hur kan man gräva djupare och vad bör man kanske göra? Det handlar ju om att om man har anledning att tro att det här är stulet, så gör man sig skyldig till häleri helt enkelt. Och då blir man av med grejerna, för man kan inte göra ett godtrosförvärv. I största allmänhet har mycket svårare att göra det idag, men är man i ond tro. Men det krävs ju, det är frågan, det är alla omständigheter. Vad kostar det? Köper du någonting som är ett kulturföremål som är väldigt mycket pengar för 50 spänn, då fattar du ju vad det är för någonting. Men i priset lite mer normalt, så beror det på vad är det för sammanhang och så vidare. Så att det är klart att om priset är mer normalt och du köper det av någon som, inte vem som helst, utan någon som du har anledning tror faktiskt har rätt att ha den här grejen, ja, då behöver du egentligen inte ställa så mycket frågor. Men jag tror det är framförallt för den professionella handeln handlar om att faktiskt ställa lite fler frågor, för de vet vilka frågor de ska ställa faktiskt. Det finns också en lagstiftning som gäller de som handlar med begagnade varor. Och det handlar om identitetskontroll, att man också ska föra anteckningar om köpet. Och sedan så är det polismyndigheten som kontrollerar handeln, även om det nu inte råkar vara polisens bästa gren, ursäkta Maria. Men det finns ju ändå ett på pappret i alla fall ett kontrollsystem när det gäller handeln. Jag antar att det är lagen om handel med begagnade varor du tänker på. Ja. Mm. Vi tar en fråga till. Vi kanske tar två. Apropå den här sista frågan, så finns det ju faktiskt i EU:s lagstiftning eller anvisningar för den här frågan, hur man ska hantera eller köpa av varor. Och det här är ju ett av de största problemen inom EU när man diskuterar mellan länderna, godtroförvärvsbiten. Men jag tänkte fråga en annan sak. Nu har vi inte tullen här. Nej. Men jag ville ändå fråga då hur ni ser på den här nya tanken som kommer upp igen här om importlagstiftningen. Om det skulle vara en möjlighet att arbeta med en importlagstiftning, precis som UNESCO tog upp alldeles nyss. Jag kan säga att den frågan har varit aktuell i olika sammanhang, till exempel när Sverige ratificerar 1970 års UNESCO-konvention, där det står att man ska förbjuda importen av olagligt utförda eller stulna kulturföremål. Då gjordes ju bedömningen att det är väldigt svårt att förbjuda importen av någonting som inte syns på det. Man inte kan se att det här är något fuffens. För det man förbjuder är ju import, det är vapen och knark ungefär, sånt där. Men man kan väl säga så att skulle man göra det, så kan man vara klar över att det kommer inte upptäckas vid gränsen. Det är svårt att tänka mig. För att se vad polisen säger. Då är det inte här. Men däremot när man efterhand upptäcker det hela och kan härleda till vad det är för någonting, då är det faktiskt ett sätt att få slag på saken och kunna förverka det hela. Så att det skulle kunna vara ett verktyg på det sättet. Man ska nog ha lite realistiska förväntningar på vad man kan åstadkomma med något sånt där också. Frågan var om jag har hunnit titta på USA:s. Ja, jag hörde det. Jag kan säga att jag har inte tittat på det än. Jag vet inte om det är någon i myndighet som har gjort det. Vi deltar ju i arbetet när det handlar om det här inom ramen för både EU och det som pågår i Europarådet. Men den frågan ligger ju framför allt hos regeringskansliet, för det är de som får gå vidare med lagstiftningsåtgärder. Jag skulle nog kunna tänka mig att en tydligare straffrättslig reglering kring import skulle vara
till viss nytta, för att det skapar ändå ett incitament för tullen att leta. Erfarenheterna från när det gäller utrotningshotade djur och växter som ju har någon slags liknande problematik är ju egentligen det som Knut är inne på. Man upptäcker det av en slump. Alltså det finns inga system egentligen för att hitta det. Och sannolikt så skulle det vara så med kulturföremål också att man hittar det av en slump. Men då finns det ju ändå en reglering i botten som kan vara till viss nytta. I alla fall som en första början. Tiden rinner iväg. Jag tänkte egentligen köra igång och dra en handbromsladd här och avrunda seminariet så att alla hinner iväg med sina olika transporter och så som ska härifrån. Men det har varit jättekul att höra så här långt hur långt arbetet har kommit. Och det framgår ju också att vi liksom precis har kommit in i början på en slags ny era i hanterandet av kulturarvsbrott här. Men jag lämnar ordet till dig, Knut, så får du börja med ett avrundande ord och sen ja. Så går vi. Jag tror att många tycker att det där är väl inte så märkvärdigt. Så får gälla lite saker och sånt där, lite gamla grejer. Who cares ungefär. Men det är ju det att stölderna av från till exempel museer, hembygdsgårdar, kyrkor och annat sånt som är tillgängliga för allmänheten och förstörelsen, plundringen av det arkeologiska arvet. Det är ju väldigt allvarliga saker. Alltså när man plundrar en arkeologisk plats, då tappar man i sammanhanget kontext där man förstör någonting för alltid. Skäl man någonting så försvinner det från det allmänna helt enkelt. Det är inte tillgängligt längre. Och det innebär ju att det försämrar möjligheterna att för alla oavsett bakgrund att kunna göra anspråk på det kulturarv som format Sverige faktiskt. För det krävs en mångfald av kulturföremål för att man alla ska kunna känna att de har någonting att anknyta till. Så att köp inte, det är självklart, köp inte stulna grejer för fan. Oavsett vad det är för slag. Och köp inte saker som man inte känner sig riktigt bekväm om, man undrar hur det är. Därför man måste fundera på konsekvenserna av det man gör, som i alla sammanhang. Så köp inte något som ni inte känner er 100% säkra på att det där är riktigt okej. Varsågod, Gisella. Ja, då blir jag väldigt spontan. Jag är ju också chef för kris och beredskap och vi brukar alltid säga så här att när man känner på sig att någonting inte står rätt till, då är det en rätt känsla. Och det är det säkert i det här fallet också. Alltså vi är funtade så människor. Men som länsstyrelse och chef så tycker jag att en utmaning är för länsstyrelserna, jag får väl prata för alla, det är att å ena sidan liksom följa att kulturarvet ska användas och utvecklas och bevaras. Och det är liksom det främjande arbetet. Och sen å ena sidan då tillsyn och följa lagstiftningen och så vidare. Och där har vi säkert en resa att göra och vi behöver kanske diskutera mer. Men vi gör så gott vi kan med de resurser som vi har. Vi hoppas på ett jättegott samarbete med polisen här. Vi har haft det tidigare också, det är inte så. Men vi har förväntningar på att det jobb som vi lägger ner i dokumentation och göra med åtalsanmälningarna och så vidare, att det liksom leder till någonting. Inte bara att det försvinner i det allmänna. Och att det läggs ner är ju också ett besked. Så det är inte det, utan alltså att vi får feedback. Det är det som är viktigt. Så tack för initiativet. Resan är börjad, men långt ifrån i mål. Tack. Jag kan lova att vi ska ha ett så gott samarbete som det bara är möjligt, som jag kan svara för och ansvara för. Och jag kan bara svara för polisen också. Ingen annan myndighet. Jag kan inte svara för åklagarmyndigheten. Absolut inte. Jag skulle vilja säga att var uppmärksam på när ni upptäcker någon brottslighet eller misstänker, kanske jag ska säga, någon form av brottslighet. Det är viktigt att de här brotten kommer upp till ytan och till polisens kännedom. Det är först då man kan göra någonting åt dem. Den här typen av brottslighet ska beivras. Det är helt nödvändigt. Jag håller helt och hållet med Knut här hur viktigt det är att bevara kulturarvet. Ja, jag tänkte vi skulle sluta med några positiva nyheter och jag skulle naturligtvis kunna visa någon snygg bild här, men eftersom vi pratar om gamla föremål så blir det lite old school.
Här ser ni alltså kurvor över anmälda kulturarvsbrott, alltså stölder ur kyrkor och museer, och kurvorna går ner. Så det är en positiv nyhet. Och det är ju tack vare museer och kyrkor och arkiv och bibliotek som då arbetar med säkerhet och har tagit intryck av spanska kyrktjuvar och deras hans framfart och andra brottslingar. Så det är en positiv utveckling. Tack så mycket. Tacka panelen här med. Det har varit väldigt intressant. Vi längtar säkert ut i solen nu. Det pågår en regnbågsparad utanför. Så därför så får ni med ett litet minne från Gotland här. Regnbågste. Och tack till alla som har kommit och lyssnat, både på ett och två seminarier, många.